Jag vill inte vara sån, men det är lite högre än vad det ser ut, alltså. Nej, för fan, jag vågar inte. Nej, gud. Det går. Det här var ju som man inte skulle göra. Man ska bara bestämma sig och göra det. Eller? Ja, jag tänker inte ta sats och springa i. Det finns inte. I så fall så står jag här och så tar ett steg ut för att gå bra med det. Men hur känner du att du vill hoppa så hoppa? Och så simmar du till stegen och så hoppar jag sen? Nej, i så fall. Nej, ja. Kommer du vilja hoppa direkt med hoppar? Eller kommer du balla ur, eller banga med? Det är alltså procentuell chans att jag liksom bara, för om jag ser att du kanske alltså inte skadas, men att du liksom så här säger till mig, för jag litar på det. Om du säger så här, Frida, gör det inte, då gör jag det inte. Men varför har du hoppat från femman innan? Ja, men det är ju, alltså femman är där nere. Och så fasen, och det där är inte alls högt, jag må jämföra med den här. Nej, Linus. Nu är det bara att göra det. Alltså det är verkligen bara för en själv. Hur känner du själv? Jag stänger bort det en liten. Okej, sorry. Eller nej, du får gärna prata, men jag är inte helt... Men hur känner du om jag hoppar då? Vill du stå kvar och... Nej. Jag vill göra första så fall. Om det är okej för mig. Ja, det är okej. Om det är okej för dig. Ja. Okej. Ja. Ner. Kolla ner istället. Jag kommer vråla. Ja, men det är okej. Jag ska också skrika. Hela knäna och knänskakorna. Nu bestämde jag mig precis. Ja, bestämde sig. Tänk så bestämma sig. Du vet hur känns det att vara knäsvag. Men känner du inte... Det ligger en tofs där nu också. Tofs? Men... Så det är när du bestämmer dig som du får så här. För nu, om jag står så här, lalla, jag ska hoppa, då är allt bra. Men sen när man bara, jag ska hoppa. Va? Ja, förlåt. Okay. Jag ska... Gud, jag bara prata. Okej. Pratar du, din röst är lugnande. Nej. Nu får du bära eller brista.
Men vänta, vad sa vi nu? Om du hoppar så hoppar jag också. Faller du så faller jag, Frida. Okej. Okay. Ta det försiktigt. Ses på andra sidan. Ses i Nangijala. Nangijala. Nu kör jag, Frida. Ja, ja. Positivt, det är kul. Lugnt. Det är allvarligt. Älskar dig. Gena se llevó, ¿eh?
Mitt hjärna säger gå det, men hjärtat vill inte göra det. Därför man kan säga här. Alltså, vi jobbar tillsammans. Hur känns det, pappa? Alltså, det känns inte cool. Alltså, det är inte så farligt. Så, kom. Gå nu, man. Jag kommer efter dig. Jag kanske kommer imorgon. Jag kommer efter dig. Jag vill inte hoppa tillsammans. Nej, vi hoppas inte hela gången. Nej, jag vill inte hoppa tillsammans, man. Jag kommer inte hoppa. Jag kommer inte hoppa direkt. Nej, hoppa på dig. Kör, Junior. Jag gillar att du står här, man. Jag stör mig. Gå ner. Hoppa eller gå ner, man. Chas, gå ner. Hoppa eller gå ner. Kolla, kolla. Hoppa eller gå ner. Kolla, det är inte få. Hoppa du så. Hoppa eller gå ner, man. Jag har inte sett. Han skit där. Hoppa eller gå ner. Jag ser inte det. Är du rädd? Är du rädd? Nej. Bro, mitt hjärta säger nej. Gör inte det här. Det är inte bra. Då. Hä? Gå. Ska jag gå ner? Man, tänk dig under 90. Alltså, jag tror 60-70-åring. Hur gjorde du det? Kör, kör, kör. Vi hoppar tillsammans. Vi hoppar, vi hoppar. Vi hoppar, det är skämmigt. Det är skämmigt. Alla kollar på dig. Alla vänder på dig. Men hoppar, jag kommer efter. Hoppa. Jag kommer efter. Nej, jag kommer inte göra det. Det räcker för mig. Gå ner. Jag kommer bestämma för dig. Nej, gå ner. Gå ner. Kom. Nej, om du hoppar, gå ner eller hoppa. Bestäm dig. Ja, mm. Åh! Oh. Åh! Oh. Hoppa! Snart! Nu hoppar jag! Gör det nu! Hoppa! Okej! Okay. Hoppla! Oh. Okej. Yes.